Vänta, va? Vad gör man med det här? Vad gör man nu? Nu ska du rita det som står. Det här är inte bra alltså. Vi kan inte köra det här. Va? Bägge urarna bara. Du ska bara måla, men du ser inte vad du målar, för du ser bara i någon sekund. Men vem fan skrev det här, snälla? Jag fick inte ens se en sekund. What? Jävlar, va? Jaha, nu. Hur fan ska jag kunna skriva, måla det? Jag måste pissa. Allt är svårt att måla i det här. Det går inte, det är meningslöst. Mega mode. Nej, lägg av. Det är inte kul heller, för då måste man tänka simpelt, då kan man inte komma åt Gud. Det tar för lång tid med. Någon som inte har lockat in? Men fan, jag pissar. Vad ringer de? Vi är inte klara. Locka in då. Jag har ju gjort det. What the fuck är det här? Jag tror min blev ganska så beskrivande. Odessan suger. Ja, min blev också. Ja, min, det jag skriver nu borde folk fatta. Det här. Ja, du. För fan. Hur ska man måla det här? Men för helvete. Det är Anton som har skrivit den här. Inte måla den, för fan Anton. Vadå? Det är bara du som har kunnat skriva den texten. Vad sa då, texten kom nu? Det är ju något jag har beskrivit av det jag såg, så att det är ju inte... Jaha. Förstår du? Om du tror att det är jag. Jävlar, helvete. Vad dö. Ett att stanna. Vad fan är det där? Karakiri tek. Karakiri tuk. Nej, det är för fan harakiri är det. Harakiri truk, ska det så. Kan vi ju titta på det på den ska det. Nej, jag är inte fan på där. Telefonen ringer. Nej. Kuff. Nej. Nej, jag har inte skriva. Men varför bara ö? Varför skriver du bara ö för? Hur ska jag kunna rita det? Fuck. Det är någon som har spamklickat ö, bara hållit in ö-tangenta. Jag kan inte gissa när det bara står efterbliven text. Jag förstår ingenting.
Det här fuckar sur, för jag hann inte... Jag hann inte skriva vad det var för något, jag var ute i köket. Jag tror inte vi har kört igång. Jag trodde det var att vi skulle måla dem lite mer tid på sig. Så nu ska jag rita H. Det här rippade ju. Det här blev rippat. Just det, fitta vad jag sa. Jag was out in the kök. Vad nu är på rätt ställe. Men nej. Bara skriva öl, hur du fan vet det. Nej, jag kan inte... Ja, men måste det vara något riktigt brutalt då. Fan, det är neogita. Det går inte ens att gissa på, det är ju så korkat. Nej. Får hitta på någonting då. Det kan inte vara hitta på. Nej, men beskriv det du ser. Det här är ett korkat mål. Ja, det är ju... Men det är inte lockat. Du tyckte ju inte om det sist heller, förstår du? Vad kör vi sist då? Kör allt. Jag vill testa allting. Men något såg ut som fan. Normal är ju bra också. Ja, men den vi körde nyss var ju god. Jo. Spårar vi lite, men den är god. Sen var kör den godaste. Ja, fast den fattar du inte, för vi målar inte av varandra. Lämna in nu bara. Vi målar inte av varandra, vi kör sandwich. Så det blir fruktigt. Vem är det som ritar så in i huvudet? Jag har inte ritat någonting. Ser ju inte ens vad man har ritat. Nej, men... Men fan, jag tryckte ju på klar för länge sen. Jag skrev ingenting, för jag hade bara ett H att skriva av, så... Gartic ja. Phone. Den här blev ju rippad, men det är skitsam. Jag vet inte vad det här är heller, jag vet inte vad jag ska beskriva ens. Fuck. Det här ska bli jävligt intressant. Nej, du hittade ju. Sista runda försvann. Rundan blev ju ingenting. Jaha, måste världen stå åt? Vem är världen? Måste. Däckat. Ja. Rasmus. Ja. Lys upp. Yes. Betong. Betong. Ska jag betong. Betong. Betongblock. Block betong. Åh herre. Åh shit alltså. Han röker sig. Fiasko! What the fuck? Oh, jävlar, den ballade ju fullständigt. Va? den ballade ju fullständigt. Kan den hålla ihop någon gång? Alla vill. Ja, hur fan ska jag måla det där? Hur fan ska jag måla det där? Fan rund jävel. Nej, det tror jag kommer inte på. Hur ska jag kunna måla det? Bodega suger. Ja, no, den håller ihop. Åh, oh, fy fan! Jag fattar. Det är god place. Jag fattar. Det är god place. Jag hann inte skriva. Jag var ute i köket. Jag hann inte skriva. Vad den. Ja. Det blev ju samma.
Cigarill vid droppen. Cykel. Per cykel. Alla mina ballar ur alltså. Per stavas inte med Ä. Ja, det kan vi göra. Nej, det stavas med E. Ja, det beror på. Cykel. Per. Sånt. Fan, må till P-hubben. Vad är det där? Oj, vadå helt kaos? Jag försökte göra en cykel, det är inte så lätt, men inte se något alltså. Det är väldigt gott att se vad man målar i cykeln när man ska måla gubben liksom. Fan, gula vagn. Alltså. Och snuset. Två bara. Vad tog det? Vadå tog? Vad fan pågår? Den där bara det ju förresten. Hur ska jag beklara liksom H? Den bara det ju. Svart sol. Alltid vibben bär en moppe. Mycket vibben åker på moppe alltså. Fan, vilken motor. Vibben får snut jag. Jävla hjälm. Sånt av vilken kepa. Ja, det är ju så vad jag kepar ju. Vibben drar snuten. Jag målar jag. Den kanske håller eller? Jag kommer han hålla. Snuten. Han kör bakom nu. Jag glömde däck på snutsidan. Han kör ju bakom på rusen. Jag glömde däcken på bilen. Vad jävlar. Ja, den höll. Ja, du fattar, den är höll. Diss på vallen. Herregud, är det den jag ritar? Herregud. Ja, pizzapek. Vilken pizzerig. Nice. Ja, den är bra. Så den håller bara. Fan, det är spil. Hur fan kommer du ihåg det? Oh, jävla, du vet väl alla. Mässelun av 970-71. Det är där som jag har med och vallet. Det höll. Hur jävla gutt 970-70. Oh. Sidlig strypare. Nice. Det är som en dildo. Vi dämpar. Va? Nej, ja. Nu ballar du väl. Hur fan fick du? Ja, kolla den jag får snart. Jag vet inte. Det var ju det eller får. Den här, kolla den. Den är god. Den. Det är tre ljuddämpare och sen en jävla kuk som flyger. Nej, villa. Det är ju kulan ju, det är dömmen som är den stora. Vem är E-lång? Jävla haka! Ja, jag visste att det var du, Jonte, som hade målat den så. Det är ju finlaget. Ja, men skitsamma. Ja. Jag fattar ingenting. Jag fattar inte. Jävla farligt. Det är bara för du såg den innan. Ja. Ser du inte att det är nåtlig? Fyndlaget fattar du väl? Fattar du inte det? Nej, jag vet inte vad fyndlaget är. Jag har ingen aning. Pedokonny. Skydda knarra ut den. Oj, jävlar.